Hey, I got good news. We just hit over 2 million channel views. Do you got a song, music video, or a project that you want promoted? The Stay Down Come Up YouTube channel receives over 100,000 unique viewers and over 200,000 video views each month. Get your song, video, or project promoted on the channel now, either in front of one of my reaction videos, just like this video here, or either a dedicated reaction video made specifically for your video by emailing me at staydownforcomeup@gmail.com. Again, that's staydownforcomeup@gmail.com, man. Hit me if you need something promoted, man. I got you. Tycker det är en B, motherfucker, jag är strapped, ey. Vill du ta mig i, motherfucker, du blir whacked, ey. Släpper kocka i, motherfucker, jag är gatt, ey. Om hon nu är fin, motherfucker, då jag tappar. Kulorna flyger där som det var krig. Gisen förvandlas här ute till lik. Mannen musiken, det gjorde mig rik. Det är klart att jag fortsätter göra musik. Hoppas att fria min broder som sitter i cellen. Och kommer du mot oss, det är klart att det smäller. Och bilen den sladdar runt där i rondellen. Vi lever som ugglor, vi lever på kvällen. Mannen, jag är Sveriges bästa fucking rappare. Alla är äldre än mig, klart de lackar bre. De är min låt och de är hur jag slaktade. Stå i min väg och jag tar dig och aktar den, ey. Min broder han sköter rutin. Bäst att du sköter ditt liv. Valen vi har, det är död eller rik. Valen du har det, vi bröder eller bli. Bro, jag har bröder i skin. Bro, jag har bröder i bin. Det är mina bröder som styr. Ta mig i väg om du söker mitt liv. För att broder, jag svär att min döden är dyr, ey. Jag tog mig upp ganska nyligen. Nu jag är bäst mannen tydligen. Du hör på min text, jag är lyriker. Andra rappare, de ljuger som Sveriges politiker. Trycker på skoten i skogen och testar pistoler och gräver ner frosen. Och annars i krogen med horor och bosen. Musiken, den hämtar miljoner, min broder, ey. Yo, beef med mig, lika med bli i dig. Hon vill ha en G i sig. Jag stoppar mig i din tjej. Jag stoppar min i din tjej. Förstår ni? Ey, vad vill du ha från affären? Du åker fast om du tar från affären. Det börjar fan gå bra för affären. Vi har sallad, vi har mjöl och choklad i affären. Musiken är reklam för affären. Polisen, de har span i affären. Vi har vuxna, vi har barn i affären. Vi är uppe både på natten och dagen i affären. Och det luktar chock mycket av varan som är grön. Och vi har ett bra rykte, vill du köpa, stå i kön. Personalen har smycken och en stabil lön. Vi har keys men ingen nyckel, zutten är mjuk och skön. Ey, Zatlan får dig flyga upp till heaven. Våra närbutikskedjor går bättre än 7-11. Enda talet vi har gemensamt är 24-7. Dalens centrum, shooting bakom Ica-rondellen. Ey, och 4 gram zut går för 500 spänn. 08 går för 800 län. Hege, kokain går för fucking 45. Vill du fucking hämta kasse, så ta med dig 35. BAM! Jag har en grabb, han är fast. Och han kan inte få något jobb, för han kom hit utan pass. Och nu han sitter i en trap och lägger zutten i plast. Och nu han hämtar tunga last och jobbar utan någon rast. Jag har en grabb, han är pundare, en riktig flummare. Han kunde bli ett fotbollsproffs, jag svär han hade kunnat det. Han fastnade på droger som sin vän, dum och dummare. För varje gång jag ser han, blir han bara skummare. Jag har en vän, shunon är psykopat. Han har alltid varit helig, man är redan sen start. Och nu han sitter för en jappning, för shunon var fylld av hat. Och han kommer bara bli värre när han säljer ur klart. Jag har en grabb som går med tabben hela tiden. Och Einar jagar den där grabben som grabben jagar kaniner. Hans tabbar har laser sikten mot dubbla magasiner. Han vet ingenting om iPhone, det på inkrona skriver. Och mina grabbar är hårda, broder knarkor och ordna. Väger bra, vem för snåla? Det finns brownie och cola. Vi är allting för stålar, broder snackar. What's good, A1 gang? Hey, I just had to take a quick commercial break to let y'all know we got the merch store up and we got new designs in there, man. I know a lot of y'all haven't known about the merch store, so we're gonna take a quick moment to let y'all know about it, man. Check out the website right here in the address bar. You can get there at bit.ly/staydowncomeupstore. Again, bit.ly/staydowncomeupstore.